Inne i det gamla Konsumhuset håller Sven Öst på för fullt och ställer i ordning sin nya lokal. På lördag stänger han dörrarna till sin butik i Ställdalen för att börja på ny kula i centrala Kopparberg. Att det redan finns två livsmedelsbutiker på orten ser han inte som något bekymmer. Våga öppna i Ställdalen, varför skulle jag inte våga öppna här? Det finns mer folk här. Så det finns en marknad, tror du? Det hoppas jag. Jag har ingen aning. Det märker vi. Kanske får slå igenom ett år, jag har ingen aning. Vad är det som kommer skilja den här butiken från de andra matbutikerna i Kopparberg? Att vi är bäst. Och vi kommer ha manuellt kött och skärk. Och det har de andra inte alls. Så det. Något mer? Ja, trevlig personal. Trevligast personal. 200 meter från Sven Östs nya lokal ligger konkurrenten ICA Kopparhallen. Sen Konsum stängde har deras omsättning ökat markant. Och även fast butikschefen vet att försäljningen kommer att minska när den nya butiken öppnar, välkomnar han den nya rivalen. Jag brukar säga så här, att det som är bra för orten är bra för Kopparhallen. Det är aldrig bra för orten att en lokal står tom, va? Sen så triggar det lite grann naturligtvis också. Det ska bli riktigt kul här i vår. Så det finns en marknad för tre matbutiker? Ja, det är jag övertygad om. Vi har alla en roll att fylla på marknaden. Bland Kopparbergsborna råder det delade meningar om det verkligen behövs en till livsmedelsbutik på orten. Nej, för vi har ju redan en stor matvaruaffär alldeles bredvid här. Jag tycker det är bra för konkurrensen. För att nu är man ju, man känner sig tvungen att gå och handla på ICA nu. Och sen vissa varor som man ofta handlar märker man att de har ökat priserna på. Så jag tycker det är jättebra.